Ana. Ja, men Kiki är lite schizofren, så jag kommer ha båda fel. Jag är på Facebook med Elisabeth. Jaha. Och du har lige bedt mig om att like sin side, sin nye side. Men vad ska vi sjunga då? Jamen, jag syns, jag har egentligen prövat att gå runt i en av de pink jackor med paljetter. Den har jag sjungit i Oslo. Luktade det där gott? Vänta. Luktade det där gott? Ja, den har ju varit luftet i flera år. Ja. Använder vi dem igen, tycker jag, när vi ska vara med alla tre. Absolut. Ja, vi ska tävla för Azerbaijan nu. Ja. Det gick inte så bra när vi sökte till Danmark. Ja. Vi tar något bra som man ska. Ja. Ja. Ljudtekniken, du får välja låt. Ja. Är ni med? Nej, det var fies. Ser vi? Ja, vi håller tummarna. Att det blir något bra som vi kan.